I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Kärlekens Gud, du som sände din son i världen, bevara oss i din kärlek så att vår glädje blir fullkomlig. Genom din son Jesus Kristus, vår Herre, som lever och verkar med dig och den heliga Anden från evighet till evighet. Amen. Läsning från profeten Hosea. Herrens ord kom till Hosea. Jag ska bota dem från deras trolöshet. Jag ska älska dem av hjärtat. Min vrede har vänt sig från dem. Jag ska bli som dagg för Israel och han ska blomstra som en lilja, slå rot som en poppel och skjuta nya skott. Hans prakt ska vara som olivträdets, hans doft som Libanons. De ska åter få bo i hans skugga. De ska frodas som en trädgård och blomstra som en vinstock. Han ska bli ryktbar som Libanons vin. Vad har Efraim mer med avgudarna att skaffa? Jag är den som ger svar och vakar över honom. Jag är som en grönskande cypress. Från mig får du din frukt. Våren gör sig påmind. Ljuset återvänder. Luften blir annorlunda. Fåglarna ljuder. Och blommorna breder ut sin matta för våra fötter. Grenar som verkade döda får plötsligt nya skott. Den här veckan i kyrkåret handlar om att växa i tro och vi får den här bilden från Hosea som en bild för vår egen växt och hur Gud vill skydda oss och ge oss näring så att vi kan blomstra och växa och vara som en trädgård. Gud själv är som en cypress och frukten kommer från Gud. Vi känner vår egen trolöshet och hos profeten Hosea säger Gud att jag ska rädda dem från det. Vi behöver inte omskapa oss själva. Gud vill omskapa, förnya och hela oss. Och att växa i tro kan vara att vara som en grönskande trädgård. Kanske ska man vara lite extra uppmärksam på sig själv så man märker när det kommer en oväntad blomma i rabatten och vårda den. Är det Gud som vill någonting genom den där blomman? Märka var skotten kommer och vårda den. Och tänka att allt är inte färdigt och förbrukat. Vi är inte döda grenar som ska kastas på elden. Vi är fortfarande skapelse. Och Gud vill att vi ska växa och mogna. Och för att kunna göra det så ger Gud oss sin egen frukt. I sin kärlek, sin skapelse, i sin son. När han möter oss i bönen. Och när vi får dela det bröd och det vin där han har fäst sin närvaro. Kristus ordet är denna verklighets innersida och mysterium. I det får vi rota oss själva, växa och blomstra. Låt oss be. Gud, vi ber om växt och mognad i vår tro. I perioder av tomhet och torka, hjälp oss då att hålla ut och tänka att det pågår processer i det fördolda, liksom fröet som vilat i jorden och nu i vårens tid kommer upp som en planta och en växt. Låt oss lita till att Gud ger oss näring och vårdar oss. Gör oss uppmärksamma på vår egen växt, hur vi kan stötta den. Gör oss uppmärksamma på medmänniskans växt, hur vi kan stötta den. Kom med liv, kom med näring, kom med fördjupning. Ge oss också kraft att verka för det som är gott i världen.
Hjälp oss att hålla ut i vår bön för freden. Fred på alla de platser som just nu hotas av våld, konflikter och aggressivitet. Vi ber för alla de människor som får sitt inre och yttre sårat av kriget. Hjälp dem att inte förlora sin mänsklighet. Vi ber för alla som sörjer. Visa en väg genom sorgen. Vi lägger oss själva, allt du skapat, alla människor, allt som lever i dina händer. Vi litar till att vi är din trädgård och öppnar oss för de gåvor du vill ge oss. I våra hjärtan bär vi på böner för människor och situationer som vi särskilt tänker på. Allt detta får vi bära med oss in i den bön som din son själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er för allt ont och före er till det eviga livet. Amen.